Ja hallå, då ska vi titta här på hur för de här killarna som ska bänkpressa Det här är alltså en tävling vi hade i Hallsberg den 19 september För jag tränar faktiskt alla som var med, nio stycken Vissa är på klubben, andra på distans Men, och då, de är ju här Alla som är med är ju med för att kvalificera sig till någonting Vissa för ungdoms-SM, andra junior-SM Andra är junior-VM i bänkpress och vi kommer se varför jag gör en voiceover, det är av den enkla anledningen att vi spelar musik på tävlingen Och Youtube kommer att säga att nej, får inte göra Jag trodde jag skulle komma undan med att bara lägga upp den men det, det funkar tyvärr inte Storpredda, Johan Predus, är alltså i prakt, ser vi här rakt fram i röda tyngre tights Bästa från hans bästa sida 90 kilo på stången, många gör sin första tävling och det kommer synas på, på deras ingångsvikter jag jag att vi har satt dem väldigt lätt Och därför att jag vill att de ska få med sig så många lyft som möjligt och minimera slarv Slarvfel! Så här ser vi Andreas Thungren 90kg Hållit på med simning innan Jag tror att klippen kommer att gå ganska fort så vi kommer, vi kommer att vara snabbt avklarade men det kommer att börja klippa snart här Eh, ganska många godkända lyft också, ni kommer se sen varför inte det inte är godkänt Väldigt långt stroke som man säger i simning Robin Pettersson gjorde bara ett lyft, eh, fejk skada eh, För att slippa, han visste att det räcker att ha ett resultat för att komma med på junior-SM eh, Så han nyttjade det där. ganska dåligt lyft eh, också får man ändå säga William Larsen Svidin. 105 kilo, inte... Hållit på med simning men jobbat som badlärare ehm, Också första tävling Robin har tävlat lite förut William tar ner stången väldigt långsamt för han att ha det, han kommer ner för fort och liksom svajar till lite i botten Så han har fått tempot Filip Einarsson 120kg ha, Han hade nog kunnat fått få lyfta mer idag men han skärpte till sig på tävlingsdagen betydligt bättre än vad Röser ut på träningen för så vi fick sänka min lillebror Jonathan Eriksson Får också gå in... Vad ska man säga? Inte lätt men man hade absolut kunnat ha gjort en tyngre serie Här håller han ganska länge på stoppet för att när jag tittar så ser det ut som att han svävar men Hans vänsterbröst är emot och det räcker att stången är emot bröstet och Hans vänsterbröst var högre upp så jag satt och tittade på, på högerbröstet och det var det luft emellan sen i, jag tror det var andra Lyftet se att, vänta, han ligger ju emot med, med vänsterbrösten Så det var fel från mig som domare som sitter huvuddomare här Frans, lätt lyft första tävlingen också eh, Var det noga där med att göra... Och oscar gör inte första tävlingen Han är en av de som ska försöka kvalificera sig till VM Och, eh, ja, lyckades ju med det på sitt sätt eh, 180 kilo han har himla fix idéer för sig när han ska upp i position, det tar för lång tid Det där måste han lära sig, för det där vill man inte hålla på med För man har en tid på sig Och uh, lite, lite dåligt lyft, sen ett bättre lyft på, på nästa rent tekniskt Axel Samuelsson, vad den här mannen håller på med när han tävlar det vet jag inte, han är jättestark men fy sjutton och han är en super på tävling då pratar jag inte om liksom Tävlingsmännen, han liksom gör konstiga grejer för sig, slarvmissar Han bommar på 170 på uppvärmningen och bara helt, ja nej han, han måste... Han är ju massa... för, Här ser vi liksom att han bromsar han ska ner och, och väntar det, Någonting händer så, så, som inte alls är på sin plats Han är jättestark, ja men... Ja, det är ju juniorer vi ser här hela bunten, alla utom Jonathan egentligen Steven Önnerstedt, fått han att lägga om stilen i bänkpress, håller fortfarande smalare än vad ska Men här har vi inte den här hiv tendensen som har varit på Steven längre Utan det är tight och det är fast i botten Och den när pressen kommer så det är det bara rätt upp Och kroppen ligger fast fastgjuten Andreas här, 97,5 Han fick höja en 7,5 men här gör han en slarvmiss lyftet i sig, är inga fel med. Det är ett rent lyft men han går in i ställningen precis före signal så, så det där är en sån där sak som egentligen jag tycker att skogen att man ska behöva döma bort för där får vi sätta tre röda men När det är ett klart godkänt utlåst lyft då, då ska ju en sån sak kunna... Ja, man ska kunna se efterhand kan jag tycka att, men okej, okay, han gick före signal men det var kontrollerat för där kan man ju säga att det var mitt fel som skulle kunna ge en snabbare tillbaksignal William drar lyft Det är samma sak med att hålla länge på en press Så som man såg min lillebror där på ingång, jag höll han länge Och det var för jag var osäker Och det är ju mitt fel för att han var i bröstet, att jag inte tittar ordentligt det är ju. Men det gäller att rätta upp sig, tyvärr så gjorde jag det först i Sista så det blev... Men Philip lyfte bra och det här är mycket bättre än om det tunga lyft på 130 På träning med stopp så jag fick sänka Här ska vi se Om vi håller utkik här så kommer vi se den där tendensen brorsan har här eh, Ska vi se, han går ner Ligger liksom svävande så jag håller honom jättelänge men Som sagt, på vänstersidan är han emot men på höger ligger han i luften och då Då är han emot, då ska jag vara snabbare på pressen eh, så ja, det, det, vi kommer se en snabbare pressignal i hans sista lyft För då tittar jag tror till och med att sista lyft gick han ner med stången i bröstet eh, Hela bröstet eh, Frans Josefsson, 160 kilo Frans gjorde också liksom det mesta han hade gjort med stopp innan 165 Så han gjorde en jättebra prestation här med 160 så lätt Oskar Lindmark, 190 kilo I andra Ska kvalificera sig för, för Junior-VM då um, Oskar hade ju faktiskt en ganska tuff period här innan han Hade Oskar tävlat... Tävlat... Um, ja, två veckor, en, två veckor innan det här Då hade han nog inte fått med sig den ingången på 180 igen Så han fick en himla... Dipp från dos, vaccindos, eh, sprutan eh, Full ordentligt genom isen så, så, ja, han var inte riktigt i slag idag heller Här ser vi Axel Samuelsson och nu ska vi se vad han har för sig för idioti här Sänker stången och liksom bara skakar trycklöst Jag fattar inte vad han håller på med där um... Och det, han har konstiga saker för sig hela tiden Inte att han missar på samma sätt på ett Han kan slänga stången i ställningen och ja, massa dumheter har han för sig Steven 200kg med, med sin nya stil Och här ser vi, Så har man sett Steven bänka tidigare så är det här otroligt stilrent och tjusiga lyft mot tidigare eh, Andreas fick höja trots sin slarvmiss Jag gjorde faktiskt samma sak med min första tävling eh, och fick höja ändå och då får han också göra det 100 kilo här Och här väntar han ordentligt Bra där eh, Lite svaj i bröstet där gong gong en, en dunk eh, Så ska man inte göra, Så man ska ligga tight Så det är inget ni ska ta efter William 115 kilo Det här är ju som sagt deras första tävling Så jag vill att de ska få göra tre godkända lyft innan de kommer ut på, på SM de Det är inte det här att liksom, göra första tävlingen sen få med sig ett lyft Det blir inte jag tror inte det är en bra känsla att ha med sig utan att man får lyfta och känna också att man kanske har lite mer även i sista lyftet som man inte tänker att, som i Williams fall, så att han inte gjort max grisat upp där 115 så kommer han till SM -t. oh, 115 var ju så tungt sist eh, Här ser vi Filip Einarsson. 132 132,5, samma sak här, lite fortfarande mjuk i botten Bomp. Det var hans sämsta lyftteknik skulle jag säga, men han är ändå stark för det Här ska vi se, 150 kilo, det tror jag är min lillebror som har längst presssignaler på den här tävlingen Ja, då har han Men här låg han också hela bröstet så här Han hade inte behövt göra det Men det var lättare att ge en presssignal där Men där höll jag också utkik efter vänster bröstet och titta Har han i där så räcker det för att få press Är det kontakt och stången är still, då är det press de ska inte behöva hålla en halv hundradels sekund längre än de måste. Frans trycker på. Som vi ser här så lyfter alla de här killarna otroligt snyggt. Även de som är nybörjare och det är ju helt enkelt för att de har haft en bra tränare som har lärt dem grunderna. Den som lyfter sämst är ju Axel. Han har lyft bättre men som sagt han gör sådana otroliga konstiga saker han för sig. Här ska vi se på 92,5. Ja precis. Fortfarande, alltså visst han gör det men det är så, det är så dåligt, han liksom går ner skakar som ett astrolöv och, och, och sen liksom lyckas pressa ändå, det där är ju inte... Problemet är att om den inte är motsvarar inte alls den styrkan han sitter inne på Men jag ser när jag tittar på videon lite teknikbrister som jag ska ta med honom inför VM Oskar Lindmark, 197,5kg Det här ska vara PB med 7,5 om han sätter det Gjorde 90, eh, 190 på distansmästerskapen eh, 95, gjorde 90 på, på junior-SM Men har inte alls det där och som jag säger, hade det varit för ett par veckor sedan då hade han inte ens haft 180 Så det var det, det är ju tråkigt! Och siste man till rakning, Steven Örnerstedt, 100, eh, 210 kilo <hör> Det här är ändå, han har lyft eh, Över det här det tar till, för inte mycket över 215,5 är det mesta han har lyft Och han har lyft 215 också, 212,5 Men det här är första tävlingen med nya stilen och han gör det bra Det är mer i tanken där så det ska bli kul att se vad han kan plocka fram På, på världsmästerskapen här nu i slutet på oktober Han tävlar som junior i 120an Det var den videon Hoppas ni har tyckt det var kul att titta Kanske till och med fått med någonting Det var inte mycket jag la på tekniken Men vill man se mer av bänkpress och lära sig mer om det Så kan man titta på bänkpress.nu och även på den här Youtube-kanalen. Så ramlar det ut lite då och då om det Hej med er!